Vi känner väl alla till berättelsen om en flicka som heter Snövit och de sju små dvärgarna. De sju små dvärgarna som försökte gömma henne i sitt hus. Och vem kan glömma den elaka drottningen som utklädd till en gammal gumma gav Snövit ett förgiftat äpple för att hon skulle falla i evig sömn. Gift är starkt, men kärleken är ännu starkare. En dag kom en prins ridande över bergen. Med kärlek i hjärtat sträckte han ut handen och rörde vid Snövit som vaknade upp och glädjen var stor. Ett bröllop nu stundar där alla sju dvärgarna ska överlämna bruden till brudgummen. Se, de rider mot solnedgången genom den gröna skogen. Men det här är inte slutet. Oh nej, vår berättelse fortsätter. Och för er alla som undrar vad som hände sen, så är det ett nöje att få presentera den fortsatta berättelsen om prinsen och Snövit. Drottning och den gamla skatan kommer inte att köra med oss åt mer fladdermus, va? Jösses, det var inte snällt att kalla henne skata. Har du fått sus i kulan eller något? Det här är de lyckligaste dagarna i våra liv. Men jag kan inte hjälpa det. Jag tycker synd om den stackars elaka drottningen. Synd?
Du är en fladdermus och du ska vara ond. Ond? Just det, elak, hänsynslös, ond, fullkomligt genomrutt. Som jag. Ingen är perfekt. Vad är det frågan om här? Bjöd du honom? Säg mig, var är min syster? Godafton, er snåd. Ugglan till tjänst. Fin kväll. Inte sant, va? Var är hon? Hon tog en promenad. Eller hur? Hör på, Uggla. Du vet att vi inte får ljuga. Hon tog en promenad. Ja, men du talade inte om när. Ah, min systers magiska spegel. Den kommer att berätta vad jag vill veta. Spegel uppe på väggen där. Du visar allt som jag begär. Håll tyst ditt kräk därför, min skönhetssömn du stör. Hur vågar du? Fortsätt du att roa dig, den biter ändå ej på mig. Säger du det? Om du inte visar mig vad som hänt min syster, slår jag dig i 1000 bitar! Det var en annan femma. Jag kommer visa allt, men du kommer ängra dig och ångra, eller vad det nu heter. När vattnet störtar vrålet göd mot himlen blå som färgas röd, det är ett tecken att förstå att drottningen är död. Jag skrämmer mig själv. Sluta! Det är omöjligt. Hur har det här gått till? Berätta allt. Hon led ett straff för svartsjukt nit att söka skada skön Snövit. Snövit? Och vem är den vackra pojken hon är tillsammans med? Ja, det måste vara prinsen, är små. Snövit och hennes prins. Ett sånt lyckligt par då. Från och med denna dag ska jag härska över detta slott och allt inom dess väggar. Jag kommer att ta kontroll över naturens lagar och tvinga dem att lyda min vilja. Och alla fördömda kräk som ni kommer att lyda mina befallningar. Jag kommer att vrida och vända och förvränga allt i domedagens kungarike. Jag kommer att ha ett mål, blott ett enda mål. Och hennes vackre prins kommer att få betala dyrt för vad som hänt min syster. Thank you.
vi grabbar, man ska vara hård och tuff precis som jag. Att vara snäll det är blaha, trevliga typer kan ta och dra. Jag är hård va, ni ska vara hårda som jag. Han är hårdare än sten, han är tuff och han är frän. Jag är hård, hajar ni det? Vara hård är att satsa allt, för det har man igen tusenfalt. Jag har nått mitt mål med mottot att tryck till dem innan de drar ner min hatt. Just det! Jag är en riktig skapa. Han är tuff och han är frän. Jag flyger i gräsfilen, hajar ni? Kom igen, fladdermus! Var ska vi någonstans? Vi ska hjälpa Malis fånga Snövit! Vi måste komma på god fot med honom! Vilken fot är det? Fladdermus, vi ska visa honom att vi kan vara riktigt hårda! Längtar att få träffa dem igen. Jag också. Utan de sju dvärgarna hade jag aldrig hittat dig. Tycker du inte att det är fånigt att rida så här långt bara för att bjuda dem på bröllopet? Inte om det gör dig lycklig. Titta på blommorna. Jag skulle vilja plocka några åt dvärgarna. Sätt igång. Är det tryggt att stanna här? Oroa dig inte, Snövit. Det finns inget att vara rädd för. Med drottningen borta, vad skulle kunna skada oss? Beredd, Fladdris. Jag jobbar på ett. Jag vill att du ska vara en elak, hjärtlös stridsmaskin. Den absolut ondaste som finns. Skulle du nöja dig med ett på en skala av 10? Snövit! Kom igen bara! Kom igen, gubben! Kolla nu när jag stoppar prinsen! Hörru du, jag är hård! Här är jag! Det där kallar jag hårda bud! Bakifrån! Oh!
aldrig sett såna trollkonster förut. Vem är du? Och vad vill du? Jag kommer att hitta din Snövit. Det kan du lita på. Och jag har ett mycket speciellt öde på lager åt dig. Verkligen mycket speciellt. Det är de sju dvärgarnas hus. Åh, så trött. Jag orkar inte mer. Hoppas han inte blir arg. Jösses. Vad många hus de fått. Det är underbart. Åh, kors. Dvärgarna. Nej, tack så mycket. Men de sju dvärgarna bor i det här huset. Inte nu mera. De öppnar en ny gruva i nästa kungarike. Men vem är du? Vi är deras kusiner, de sju dvärginnorna. De gav oss sitt hus. Det är lönlöst. Jag kan bara inte få till det. Kom igen! Kom igen! Det är någonting fel. Något som skrämmer. Här i skogens djup är något som gör mig stel. Du är inte rädd. Men...
den jag fruktar allt. Modet sviker mig, jag vill som ni bli sedd. För du är du, men vem är jag? Vad kan jag göra nu på en sån skön dag? För om solen kan skina så, varför skiner jag i dom? Om månen lyser var natt som en ost på himmelgrå. Jag drar bara. Om någon kan svara på. Som är smart, en söt, en gullig, en sur. Jag skulle lära allt med som fart. Låte, låte i min tur. För om solen kan skina så, måste jag få skina då. Vad du har gjort. Gud vad jag blir sur. Och du kommer aldrig att lära dig att göra något rätt. Förlåt mig. Jag hörde aldrig vad ni hette. Jag är Ytgis. Jag har ansvar för själva jorden. Men Solsting bara har ansvar för solljuset. Bara? Solsegud, det börjar stjäda. Det där är Blommis. Hon har hand om alla växter och blommor. Ett nöje, älskling. Trevligt att råkas. Det där är Marina. Hallå där. Jag har ansvar för alla sjöar och floder. Jag är Kristina. Jag tar hand om alla djuren i skogen. Månstråle har ansvaret för natten. Ja, hon är inte sig själv på dagtid. Och vem var det som sjöng den underbara sången? Det är Oskungen. Moder natur försöker lära henne trolla. Det har aldrig hänt förut. Jag har inte ens presenterat mig själv. Jag är Snövit. Snövit? Och våra kusiner har berättat om dig. Du och prinsen skulle gifta er. Vi var på väg att bjuda de sju dvärgarna på bröllopet. Men det hände något fruktansvärt. Jag anfölls och fördes bort av en stor fågel. Kom inte prinsen till undsättning? Han försökte. Det är inte vad prinsar är till för. Vi kom ifrån varann
Och nu är jag rädd för att något fruktansvärt hänt honom. Måste hitta honom. Vi måste kunna göra något. Jag har det. Kom med och träffa Moder Natur. Hon kommer att hitta prinsen. Moder Natur? Jag hoppas hon kan. Spegel uppe på väggen där. Du visar allt som jag begär. Skyll dig själv då. Jag känner igen det där huset. De fördömda sju dvärgarna bor där. I huset ej längre dvärgar bor. Sju små dvärginnor går i deras skor. Dvärginnor, säger du? Såna små idioter. Snövit, visa vart de är på väg. Regnbågsfallen. Den här gången kommer inte Snövit att ha sån tur. Och den där dårfinken Uggla ska inte komma i vägen igen. Uggla! Uggla! Var är du? När jag får tag i den där ugglan kommer det bara att bli en hög fjädrar kvar. Varför sa vi inte åt hans nåd var vi är? Åh, hörde du inte vad han sa? Han kommer att riva oss i stycken. Men han sa inget om att riva mig i stycken. Kom, fladdermus! Och vad ska vi göra nu? Det man kan vänta sig av två killar som är så hårda som vi. Ja, vad då för något? Vi ska gömma oss. Kungen. Jag kan inte göra någonting rätt. Alla de andra är så speciella. Gittis är smart och Solsting är modig och stark och Blommis är så söt. Du är speciell också. Jag lovar, alla är det på sitt sätt. Jag gör inte bort mig varenda gång jag försöker. Gör bara ditt bästa. Var dig själv. Skynda er, vi är nästan framme. Moder Naturs trädgård. Jag är säker på att det inte är så illa som du tror. Ja, hon har rätt. Det är förmodligen mycket värre. Vad sur jag blir. Lite solsken, tänk på lite regn, blandas väl på ett ben och gör det om igen. Moder Natur har så mycket för sig nu. Det krävs en massa koncentration för att få rätt kombination. Och jag blandar sjövilt för att få min kreation. Är det där Moder Natur? Shhh. Jösses. Få
frun tycker inte om att bli störd när hon arbetar. Men jag behöver hennes hjälp. Hon skulle aldrig ställa sig välvillig att hjälpa någon som avbryter henne. Vem är du då? Jag är inhyrd hjälp. Precis som du. Vad snackar du om, snorgärs? Ta en liten pjäder och karusell. Dra i lilla snodden en smäll karamell. Moder natur har så mycket för sig nu. Det krävs en massa koncentration för att få rätt kombination. Och jag blandar sjövilt för att få fram min kreation. Vad sjutton är där? Ja, hon har gjort en tavla igen. Men jag förstår vad hon försökte göra. Och jag förväntar mig inte att typer som ni skulle komma på det. Jag förstår. Hon försökte göra en kattfisk. Ha, måste vara nybörjartur. Kära någon, du tycker inte alls. Får se om jag gör så här. Inte riktigt som jag tänkte, va? Den här borde fungera, va? Fel igen. Du kan inte gissa vad det är för något. Är det en östfluga? Har du lekt det här förut? Ja, vad är det här då, smart huvud? En oxgroda. Bravo! Bravo! Jag förstår. En dörrråtta. Det är en husmus, dummar. Och jag blandar sjövilt för att få min kreation. Åh, Jasson är här. Bra, alla sju. Vem är du, min unga dam? Jag är Snövit. Dvärginnorna sa att du kunde hjälpa mig. Ja, så det gjorde de, va? Jag återkommer till dig. Först måste jag ta hand om dem, va? Kan den skyldige ta ett steg framåt? Är det jag? Otillbörligt instörtande när fruktbarhetsförhållanden ej förelåg. Inadekvat fattningsförmåga av klimatförändringar. Det räcker så, va? Det är mycket mer. Jag kan inte kontrollera vädret. Det var precis vad jag sa. Jag borde ta kraften från er allihopa. Jag sa ju att du skulle ta kraften från oss, gungen. Ja, oss allihopa. Men moder natur. Tro inte att jag inte har lagt märke till allt er käbblande och era infall för jordbävningar och solstrålar. Det var inte därför jag gav er era krafter. Ni skulle arbeta tillsammans och hjälpa mig när jag inte var där för att skapa harmoni. Så ni förstår, därför kan vi inte tolerera misstag i den här branschen. Jo, men alla misstag du gör då? Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Men till och med du gör misstag. Små misstag här och där. Förstår du inte? Om alla bara gav Askungen en chans, lovar jag att hon kunde sköta jobbet. Jag är ledsen, unga dam. Mitt beslut står fast. Dvärginnorna kommer att förlora sina krafter. Hon kan inte ens göra en husmus. Hur ska hon kunna? Håll dig undan, kvinna! Du har inget med det här att göra! Oroa er inte! Han kan inte skada oss här. Försvinn innan jag blir arg! Vill du inte få reda på vad som hänt med din älskade prins? Åh, snälla! Ja! Det var det jag trodde! Svaret vilar i mitt slott! I domedagens kungarike!
Och inte ens mor natur kan stoppa mig där. Han såg så fruktansvärd ut. Otroligt, kära du. Han bar förra årets mantel. Kära nån, en sån ociviliserad tölp. Oroa dig inte, du kommer vara säker om du stannar hos oss. Moder natur kommer att skydda dig. Stopp! Jag måste till domedagens kungarike. Nej, du får inte. Du kommer aldrig tillbaka. Är du säker på att du vill göra det här? Jag måste hitta min prins. Tja, det blir inte lätt. Kan de sju dvärinnorna komma med mig? Ja! Ja! Vill du ha med dem? Ja, visst vill du. Det är klart du vill. Då så... Ni oduglingar får en sista chans att bevisa att ni är kompetenta att ta ansvar för de krafter jag har begåvat er med. Lord Mallis är mycket mäktig. Inom hans egna domäner kan inte ens jag stoppa honom. Det viktigaste av allt Snövit är att du är mycket uppmärksam. Tack så mycket, Moder Natur. Där är ju din snygga kreation. I väg med er nu. Följ stigen förbi de sju granarna och över de sju topparna. Stigen går igenom en grotta och mynnar ut i domedagens kungarike. Men kom ihåg, ju närmare ni kommer ert mål, desto farligare kommer er färd att bli. Jag tycker att det ser fruktansvärt mörkt ut inne i grottan. Vi behöver ljus. Solsting, kan du hjälpa oss? De kallar mig inte Solsting utan anledning. Kolla! Det är underbart! Det är läskigt! Där uppe. Nej, men vad är det där för någon? Han kommer undan. Fånga den där skuggmannen. Kom igen. Framåt. Nej, jag blir. Han jobbar nog åt Mallis. Vad är det du försöker säga? Vad skoj att det äntligen hände något kul på den här resan. Den lille stackaren. Om jag bara kunde hjälpa honom. Åh, han gav mig gåshud.
Jag hoppas han kom loss. Fort, kom och titta! Vi har hittat domedagens kungarike. Just i detta ögonblick kanske prinsen tittar på oss från en av slottsfönstren. Perfekt! Snart kommer jag att få min hämnd. Hon ser ut att gå i Malis fälla, men i dimman kommer ej hans regler gälla. Du är oförskämd! Men du har nog rätt. Vi vill ju inte att hon ska gå vilse. Jag kanske skulle försöka ordna eskort. Varför måste vi stanna här? Jag sa ju det. Lord Malis kommer aldrig hitta oss här nere. Vad är det hundarna vill, Uggla? Ha middag. Jag trodde det var hård. Det är jag. Varför vill hundarna äta något som är hårt? Jag tyckte du sa att han aldrig skulle hem. Jag har ett uppdrag åt er, mina gullungar. Ni ska föra Snövit till mig. Jo, gör vad ni vill med de idiotiska dvärginnorna. Men ni får inte skada Snövit. För det nöjet vill jag ha själv. Iväg! Skynda er! Ugglan! God afton, er snåde. Tänk att springa på er här nere. Nöjet är helt och hållet mitt. Nu kommer jag att få underhållning medan jag väntar på Snövit. Boy. Jag lovar att Ugglan kommer att få kul. Julle. Sluta! Moder Natur blir sur. Jag tror inte att det här är någon av Moder Naturs skapelser. Det här stället är lite onaturligt. Att det här stället skulle behöva en ansiktslyftning. Jösses! Dina krafter är inte till stor hjälp här. Åskungen. Åskungen, vad är det? Jag hörde något där uppifrån. Jag kan inte höra något. Shh, lyssna. Skungen! Håll er undan, jag varnar er! God morgon! Ett och två och ett och två. God morgon, Kriterina. Oh! Oh!
säg åt dem att försvinna. Vad sa de? Jag förstod inte allt. Något om dvärginnor och dessert. Häråt! Skuggmannen! Bulboko! Han vill att vi ska komma. Tror ni inte? Det är vårt enda hopp. Kom! Den flickan har tur. Men nu är det slut. Jag tar hand om det här personligen. Snådde, ni tänker väl inte lämna oss, eller hur, va? Alltså, inte för att jag inte tyckte att det var det stort stödhjul, alltså. Jösses! Vänta! Hur ska det gå för mig, då? Nej! Lundmöllis, kom tillbaka! Kom tillbaka! Snälla, snälla vänta. Snälla, spring inte bort. Jag vill bara tacka er. Ni räddade oss från vargarna. Och i grottan försökte ni varna oss för någonting. Det är precis som ni vakar över mig, prör om mig, som en vän. Snövit, var är du? Snövit! Jag måste tillbaka till de andra. Kan ni inte följa med mig? Jag menar, om ni har lust. Snälla, följ med. Kom nu, Snövit! Var är du med? Mm.
kommer göra något fruktansvärt, jag lovar. Inte om vi kan göra något åt det. Kom nu! Åh, idiot, fladdermusen! Jag försöker hjälpa honom. Lära honom vad jag vet. Det här är tacken. Det är orättvist. Nej, men du ser stenhård ut. Fladdermusen. Hör du, ugglan. Du borde sluta röka. Det kommer bli din död. Här håller jag på att bli ugglestuvning och han oroar sig över rökning. Fladdermus, fort slå på en stepp! Okej! Sluta! Blås ut ljuset! Jaså, okej då, ugglan. Vad väntar du på? Jag kommer inte på vad jag ska önska. Blås ut ljuset! Vi måste härifrån, fladdermus, kom, kom! Ska vi? Så långt bort från Lord Malice som möjligt. Synd att vi inte kan stanna på partyt. Partyt? Det är de där skjutvärjinnorna. Och nu då, hur kommer vi in då? Hallå, kan någon släppa in oss? Vi är här på officiellt uppdrag av Moder Natur. Kom igen nu, det här är vår stora chans. Lord Malice måste förlåta oss om vi fångar en av dem. Han har så elaka idéer. Öppna, annars blir det synd om er. Ta vråltruten. Jag varnar er, när jag blir arg tappar jag humöret. Släpp mig. Nej, släpp mig inte mer då. Äntligen vi klarade, fladdermus. Hur känns det att vara riktigt hård? Det känns hårt. Vad sur jag blir. Släpp mig, små kräk. Menar du den? Kom nu, flickor, dags att köra igång. Ja, på tusen! Ja, på Oh, I can't get it.
Snövit, Snövit, vakna. Min prins, är det verkligen du? Vem skulle annars vara? Fort, vi måste gömma oss. Men var är... Fråga inte något nu. Men... Fort! Jag undrar vart han förde henne någonstans. Oroa er ej som förr. Under drottningen en hemlig dörr. Underbart, en spegel som pratar. Under drottningen? Ha, löjligt. Den är inte här. Den är inte här. Väggen åker ner. Den hemliga dörren. Hurra! Vi har hittat den hemliga dörren. Vad säger du om det då? Tack så mycket, älskade älskling. Älskade älskling. Jag gillar det, vilket krut. Jag är trött på Malis. Du ser bättre ut. Kom nu, flickor. Jag kommer. Jippi! Speglar som pratar, drottningar och hemliga dörrar. Jag tror jag får solsting. Nej. Vad får du mig? Snälla, kan vi inte bege oss hem? Vi är på väg hem, Snövit. Jag förstår inte. Du kommer. Jag har aldrig sett dig så här. Snälla, tala om vart du för mig. Vad är det frågan om? Litar du inte på din älskade prins? Du kommer att se ut över det här för alltid. Vad pratar du om? Titta! Du är inte min prins! Du får aldrig se din prins igen! Nej, håll dig borta. Men du fryser, lilla Snövit. Låt mig ge dig min mantel. Förstenad. Manteln förstenade den. Kom nu! Du, ditt lilla kryp.
Vi måste skynda oss. Vi måste skynda oss hemma. Välj hur du ska sitta, Snövit. Du kommer att vara kvar här för evigt, förstenad. Låt henne gå! Bevara ditt äckel! Nej! Jo! Snövit! Åskungen, ta loss mig. Äckliga små kryp. Framförallt den här. Nej. Sju nya statyer som jag inte ens hade räknat med. Och nu är det din tur, Snövit. Detta ögonblick kommer jag att minnas med det välbehag. Äntligen har din goda tur svikit dig. Precis som min syster gick hädan. Nej. Skall även du. Om honom som prinsen, och nu har jag förlorat båda. Precis som kärlek skänker den största glädje, kan den också orsaka djupaste sorg. Men så är det också kärlek som gör människorna till de mest enastående av alla mina skapelser. Det är bra igen, Snövit. Gråt inte. Det är du. Det är du. Det var du hela tiden. Mallis förtrollade mig. Men jag svor på att aldrig sluta skydda dig. Jag kan inte tro att det är du. Den här gången, Snövit, kommer jag aldrig att lämna din sida. Om det inte varit för er skull, hade jag aldrig fått se min prins igen.
Vissa av oss hjälper till lite mer än andra, va? Snälla, Solsting, måste du ta åt dig hela äran, va? Inte jag. Åskungen, du lärde dig äntligen trolla. Bäst vi skyndar oss så vi inte kommer för sent till bröllopet. Jag vill att alla kommer, och de sju dvärgarna också. Vad säger Moder Natur? Får vi gå på Snövits bröllop? Okej då, men då ni kommer tillbaka, det blir hårda bud. Du menar? Till och med efter vi har... Tänker du fortfarande? Ta ifrån de krafterna! Nej då, gode gud! När de kommer tillbaka, de får sina gamla jobb. Underbart! Och vi har två nya lärjungar att träna upp. Nej, men jag kan ju andas. Hör på, musen. Det kanske inte blir så hårt att jobba åt morsan Natur. Jag har till och med fått tillbaka lukten. Du luktade alltid när du rökte cigarr. Är du beredd att leva lycklig i alla dina dagar? Älskar din nästa, får det bästa i kärlek vi finner.